Här kommer nästa hörna. Nickas! Och det är kvitterat! Det är kvitterat! Alcoyano kvitterar mot Real Madrid! Är inhopparen Solbe som inte ser fel som blir helt fri vid bortre stolpen. Vi ser här är Lonin ute och hänger tvätt. Och där står ju inhopparen Solbes helt ensam. Maria Vinicius som sover. Lägger ni djupet på Anton. Anton vänder in. Anton! Anton! Och det är Kité. Inspel! Och det är mål! Det är mål för Alcoyano! Alcoyano har tagit ledningen! Aisha! 2-1! Vad är det som händer? Denna onsdagsafton i Copa del Rey! Vad är det som händer? Jag kan inte tro att det är sant själva! Vilka scener! Och titta på det här anfallet! Inbytte Anton! Vilket förarbete han står för! Men det är bort ett helt försvar. Diakité med inspelet. Och sen är ju Lunin helt fel ute på den bollen. Vilket ger Juanan Casanova chansen att sätta 2-1. Där har man gjort det! Skrällen är ett faktum. Alcoyano vidare till åttondelsfinal och Real Madrid är utslagna. Alcoyano är ett faktum. Och det här är ju charmen med Copa del Rey. Med inhemska cuper i övrigt.